Nu är det bara ett pris kvar. Det är det där årets bidrag. Du, Ola, yes. Är du redo? Jag är redo den här stund att meddela vem som har vunnit. Är publiken redo? Ja! Är publiken redo? Ja! Perfekt. Årets webbstjärnor blir en webbplats som bygger på en engagerande, nyskapande pedagogik. Samtidigt som den visar upp en stor portion av experimentlusta genom sitt skapande. Och vinnaren av årets webbstjärnor är... Demokreativ.se. Välkomna upp igen! Den gyllene trippen är alltså fulländad. Ja, jag kan ju säga det att juryn hade svårt. Och ni hade hård konkurrens här inne. Men efter omröstning och nästan så att jag var tvungen att tvinga dem att sitta på övertid så kom de till ett beslut och det var ni. Hur känns det här? Ja, alltså det känns verkligen jättebra det här. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag är ganska chockad. Tar in det här imorgon kanske, men... Det ser nästan ut som att Ylva sitter och gråter där i stolen. Ha servetter sen så du kan förlåna. Så det. Ett stort grattis. Ni har gjort ett fantastiskt spännande... Alltså det, om man inte har varit inne på den här bloggen så säger jag besök den. De lyfter såna otroligt viktiga frågor. Värdegrundsfrågor, de är väldigt personliga. De bloggar varje dag. Och alltså, ja... Ja, det är grymt arbete. Grattis! Bra jobbat!